Vi har en ny elev i klassen. Välkommen. En del av er känner John redan. Och han har några problem med att fatta hur vi pysslar med. Kim är ingen där tjejen nu tillsammans. Älskar den här. Men varför gjorde du det? Jag har fått in en namnlista från elevkåren. De vill att John byter skola. Jag kände inget.